Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Och det är tungt det här alltså. Stort, tungt paket. Det är lite kul design och det ser ut som en dragkedja här på kartongen. Jag ska försöka se om ni ser det i bild. Ja, det ser ut som en dragkedja. Det är svårt att se kanske, men ja. Så vi tar väl och öppnar då. Matsmart. 5,47 kilo. Och vad fick jag betala för det här då? Det var 535 kronor och 88 öre. Det vart ju extra billigt eftersom jag lyckas hitta en rabattkod på 12% om man handlar för minst 500. Nu ska jag ju inte ha allt det här själv, utan det är faktiskt någon, eller ja, det är två kompisar som ska ha lite grejer från det här. Och så nu blir det väl trångt på bordet här, förstår jag, men ja, popcorn, saltad karamell med mikropopcorn. Det ska vara några stycken sådana. Och vad kostar de? De kostar 7,50 styck. Och sen var det sån här cola till SodaStream. Sån här läskmaskin. Det var några stycken. Och vad kostar de? De kostar så mycket som 29 kronor styck. Ja, det blir spännande att se om jag lyckas få plats med allt på bordet här nu. Och nu har jag ganska mycket grejer här. Men... Och sen hade vi hade... spaghetti. 2 kilo. För 25 kronor. Och nu skulle det vara 2 stycken. Men nej, det var ingen spaghetti. Är det någon mer spaghetti? Oj, här luktar det vanilj som bara den. Vanilj. Nu ska vi se. Det här hade vi med popcorn också. Ja, jag får nästan lyfta ner den här kartongen och plocka ur och plocka upp det på bordet, så jag gör så. Det blir för trångt på bordet annars. Nu så blir det lite lättare här. Jag vill se. Var det en annan sorts spaghetti? 2 paket. Och vad kostar de här då? 500 gram. Ska vi se, vad kan det vara? ₹15 styck. Och sen har vi The Original Steak and Barbecue Sauce Texas. Och den kostar så mycket som 25 kronor. Och sen har vi en konservburk med, ja, vad är det här nu då? Ja. Någonting i alla fall. Jag tror att det var sparriskonserv det där för 15 kronor. Och sen har vi vaniljsocker. Och det kostar så mycket som 4 kronor och 87 öre styck. Under förutsättning att man köpte 8 stycken, vill säga. Det var då det blev det priset.
Så. Där har vi 8 sådana. Jag ska flytta fram lite här. Ska vi se. Vad har vi här för någonting då? Inlindat väldigt vad det här var inlindat. Ja, det var ju en sån här kryddburk. Kapris. I lag. Ja, det ser ut som en kryddburk i alla fall. Jag vet inte riktigt vad det är, för det var min kompis som beställde det där. Så det... Och sen har vi nog... Vad är det här för någonting? Glutenfri panko till panering, fyllning, topping. Jaha. Ja, det såg riktigt gott ut. Det var också min kompis som beställde. Panko där. 13 kronor. För en sån här. Den såg ju riktigt stor ut. Men det verkar som att det nästan har med hål i den här påsen. Jag vet inte, det kom någon sån där grej. Ja. Och sen var det en till sån. 700 gram var de på. Ja, jag tyckte det lät ganska billigt. Ja, det var 3 såna. Och sen har vi 2 kilo spaghetti till då. Samma sort. Och sen var det... Ska vi se vad vi hittar mer här. Här har vi... Barbecue sauce sweet and spicy Texas. Det var också 25 kronor. Och sen har vi choklad här. Salted caramel chux. 4 sådana lodde blev det. Vad kostar de där då? Ska det vara de där? 9,50 för en sån här. Det är ju helt otroligt billigt i så fall. Jag tror det är dem. Och sen var det... kokosnötkräm eller kokosnötgrädde. Och de kostar så mycket som... 13 kronor och 33 öre styck. Och sen var det Baileys salted karamell mjölkchokladbar. 2 sådana tog jag. 22 kronor. För 2 stycken verkar det som att det blev. Och sen hade vi en större ask. Den var dock lite dyrare den. 69 kronor. Så den var inte så där jättebillig tyckte jag. Men ja, eftersom det var Baileys, jag var lite sugen. Så. Men jag tror jag tar och provsmakar den här faktiskt gör jag. Jag tar och gör det. Blev lite godissugen nu faktiskt. Kan ju vara kul att se hur det ser ut då. Ska vi se. Ja, lite papper runt så här. Ser ju ut som en vanlig chokladkaka det här. Jävligt spännande. Mm. Ja. Mm. Ganska okej. Ja. Ja, riktigt god faktiskt.
Ja. Jag har gjort en boxning förut ifrån Matsmart. Det blir inte så ofta jag beställer därifrån, men någon gång ibland så där kan det vara kul. Men hitta lite av varje som man vill ha. Ja. Men det var väl allt för den här gången då. Ja. I och för sig, jag skulle kunna prata om priset lite mer. Det skulle ju kosta 608,95. Men efter den här rabatten då på 73 kronor och 7 öre som de där 12% blev, så var jag nere i 535 kronor och 88 öre. Normalpris jämfört med butik så sparade jag alltså 701 kronor och 15 öre. Det var alltså under halva priset. Ja, det är väl helt okej tycker jag. Riktigt bra skulle jag väl påstå dessutom. Ja, men det var väl allt. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!